Brindley iskallt. Kommer nästa amerikan bakom också. Nazar. Åh, oh, vad snyggt! Brindley följer upp och gör 6-1. Vad vackert mål det där är. Ja, det är bara att applådera. Några ställer sig till och med upp och gör det. Inte minst mamma och pappa. Det är 6-1. Ja, jag måste säga att vi tyckte att det var ett av de finaste, eller jag tyckte att det var de finaste målen i JVM som schweizarna gjorde. Men på, kolla det här passet. Kolla här nu. Backen. Oh. Rakt in, rakt på bladet. Oh, oh, oh. Det är givetvis ett jättefint avslut med Nazers. Va? Så ska det se ut. Det är inte ofta man ser med de här böjda klubborna att man kan dra ett sånt fint precisions backhandpass. Och sen en...